Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av 3S, programmet där vi tar upp bästa spiken, skrälloppet och chaset inför kvällens V86-omgång som är i Visby. Att tänka lite på kring Visby och valen är att upploppet är väldigt korta, 156 meter mot genomsnittet 190 meter i Sverige. Så att kort upplopp, bra att leta hästar som är med i den främre träffen och ja, lite så. Jag tycker att vi drar igång här och hittar bästa spik. Bästa spiken hittas i V864 och det är nummer 3, Castor de Star, som kommer från en andra plats i Saint Michel i Mikkeli bakom Daniel Redéns superstjärna Don Fanucci Zet. Från spår 3 läser vi tidig ledning och ja, här ser vi på bilderna när han utmanar Francesco Zet för 3 starter sedan. Så att, det är inte alls samma motstånd som Castor de Star ställs emot nu. Och ja, från ledningen så är det en absolut toppchans. Så spik alltså i V864 på nummer 3, Castor de Star. Vidare till skrälloppet och det är i V863. Ja, om spiken så höll vi Jörgen Westholm i handen. Men det gör vi inte med hans favorit i V863 nummer 5, Nine Points King. Han kommer förvisso med 3 raka segrar och från spår 5 kan det mycket väl bli ledningen. Men det kan också väntas svar från nummer 3, Cup of Face, invändigt. Han är använd med första gången med jänkarvagn. Och ja, på en sån här stor favorit så tycker vi, ja, det är mycket som kan gå fel då. När en sån här stor favorit gör de här ändringarna. Så att vi drar ryggen till och försöker leta skräll här istället. Och vi tycker att nummer 11, Indigo Brick, till nuvarande 2-3% är väldigt intressant. Och då vänder vi lite på utrustningsändringen med tanke på att det är en väldigt lågt spelad häst. Här väntas det första gången med norskt huvudlag och amerikansk sulke. Så till 2-3%, och vi vet också vad Peter tycker om den här hästen i grunden. Så att skrälloppet, alltså V863, där vi varnar lite extra för nummer 11, Indigo Brick. Vidare till sista rubriken, alltså chaset, och det är i V866, där nummer 3, Kyrkebys Lisbeth, är favorit i dagsläget. Och det håller vi inte alls med om. Hon kommer med en fin rad, 2 senast och innan det 2 raka segrar. Men det är 3 årligt sto som möter betydligt tuffare hästar nu. Och i den här spårtrappan så är det ju också hästar som har tjänat mer pengar. Och ja, det är bara vissa som är 4 år och 5 år som har samlat på sig lite mer rutin. Och det behöver inte, från spår 3 så tror vi inte heller att det är någon ledning här med tanke på att hon har nummer 2, Vilma Express, invändigt. Och ja, som favorit köper vi absolut inte henne, så det är omgångens chas. En liten sammanfattning. Bästa spiken hittas i V864 där nummer 3, Castor de Star, får förtroendet. Skrälloppet är i V863 där vi varnar kraftigt för nummer 11, Indigo Brick. Och veckans chas är alltså Kyrkebys Lisbeth i V866. Tack så hemskt mycket för att ni tittar och lyssnar, och jag önskar ett stort lycka till på spelet.